Tjena och välkommen tillbaka till kanalen. Nu ska vi dricka en av mina favorit stouts som jag provade i Smögen på Smögenbryggan taproom 2022. Och efter det och innan det så kollar jag efter, finns den att beställa? För då borde jag i Eskilstuna. Men nej, det gick inte. Men nu äntligen har den här fina stouten kommit. Svarta Malin. Svarta Malin, kommer du ihåg det? Du sjunga. Ja, men jag ska inte sjunga så högt. Självklart. Svarta Malin. Svarta Malin. Salmonella havets fasor. Och äntligen, så nu ska vi bedöma den igen. Den 5-2, fingertång, kan vara lite kaffe, lite tobak, lite lakis, ja, lite åt det hållet, kan vara musselskal. Och sen kan det påstås vara en liten sälta också, så vi får se hur det blir med det. Jag tycker att jag hugger in på en gång för att det finns inte så mycket att säga. Den dricks till den bäst 12-14 grader. Jag har haft den i kylen en timme ungefär. Och jag vill ha den kall, men ja, jag var jävligt god då när de serverade. Så jag vet inte hur kall den var då. Men så drack jag den på en öl- och whiskymässan också. Sådär. Brunsvart färg. Härlig. Vänta lite in där så. Ställer upp den där så. Så. Vi hugger in i havet. Kaffe. Lite. Lakrits. Ja, känner viss liten sälta, lite söt. Den är söt, det pratade jag och Roger om då, när vi var på Smögenbryggan. Jag hugger in och längtar efter den här, så nu kör vi. Ah, den är så enkel. Den är jobbig i början, men den blir söt. Den blir len och lite kall i det här söta. Och den är, ja, så tillägga så att det är 5,2%. Få fram det här havstemat lite grann också. Lite tång, lite musslor, lite havets botten. Helt enkelt. Jag fyller på mer och skumkronan fortsätter byggas på i efterhand. Ja, den är unik skulle jag säga. Den har den här kaffe, den har det här standard, absolut. Men det händer någonting mer efter det, efter försmaken. Och det bästa, jag har två burkar till som jag kan gå och njuta av. Jag föredrar stout som är lite sötare. Jag gillar när Shadow Stout också. Den kommer. Skulle jag ha den lite kallare, jag vill ha det. För då kommer den söta fram lite mer. Och det här lite lättdruckna. Där karaktärerna i det hela kommer fram, skulle jag vilja påstå. Ja. Det står mellan den här och Shadow Stout när det gäller stout.
kommer ihåg vad bryggeriet heter i Shadow Stout, men det återkommer jag till. Jag njuter av den här fruktansvärt mycket nu. Och jag skulle vilja ha en lite kallare, men så kan det vara. Jag njuter av den, jag trivs med den, jag är glad att den kom äntligen, så att det är en nästan 5 av 5. 4,8 av 5. Skål på en gossa.